Smedjebackens kommun har gjort en friluftskartläggning där vi har tagit hjälp av kommunens invånare för att se vilka friluftsområden som används mest i kommunen och vad vi kan utveckla vad det gäller friluftslivet. Vi har ett fantastiskt friluftsliv och tillsammans med våra kommunmedborgare, föreningar och företagare så kan vi utveckla det här så att ännu fler får uppleva naturen som finns runt om i vår kommun. Ett steg i det här var det friluftsting som anordnades i förra veckan där vi träffade både företagare, föreningar och allmänhet för att prata om hur vi gemensamt kan få fler att röra sig runt om i naturen i kommunen. Vi startade i Kvarnstugan. Ett gäng paddlade iväg med kanoter över Kolbäcksån bort till en rastplats vid Söppenmyren där vi höll själva tinget. För det första tycker jag det var jätteroligt att det var så spridda lokala aktörer, bra från norr, från norr till söder tänker jag. Och de fick ju chans att träffas och diskutera med varann och starta ett samarbete och samverkan. Uppslutningen var jättebra för vår kommun som sagt var, och de som gick härifrån var jättenöjda. Friluftskartläggningen finns såklart tillgänglig hos kommunen och på vår hemsida och vi kommer använda det i vårt arbete med detaljplaner och med utvecklande av både näringsliv och föreningsliv.